Ska vi prata om det här som Svenska Dagbladet nu då? Ja, det är spännande. Klockan 6 kom det på nätet och då är det ett nytt spår om Palmemordet som man har grävt i. Och det är ju ett av många spår. Det som är lite anmärkningsvärt är att det här spåret är inte undersökt i botten. Nej, riktigt. Man har identifierat en man som anonymt tog på sig mordet redan 86. Alltså bara en kort tid efter att Palme sköts. Frida Svensson, god morgon. En av journalisterna som skriver om detta i dag. Välkommen. Tack så mycket. Vad var det som gjorde att ni tog de här tipsarna på allvar och ville gå vidare? Ja, vi fick ju in ett tips där då i somras som innehöll väldigt konkret information om den här brevskrivaren som de här tipsarna hade lyckats identifiera att det sannolikt var den här personen. Och i det här tipset då fanns ju uppgifter om att han hade en Magnum revolver vid den här tiden. Han har uttryckt ett väldigt starkt Palme-hat. Och vi tyckte att om det här aldrig har utretts till botten av Palmegruppen, då kan ju vi i alla fall göra ett försök att komma lite längre. Och det gjorde ni. Ni kom längre. Ni träffade den här mannen. Det som var intressant var ju att det här är en person som fortfarande lever. Man försökte identifiera honom redan 86. Man kopplade in säkerhetspolisen och man analyserade de här tomhylsorna av kaliber 357 Magnum som skickades med i brevet. Men sen la man det här tipset åt sidan. Vi ville ju ställa frågan rakt ut. Var det du som skrev det här brevet? Mm. Så vi stämde träff och han berättade att så var fallet. Men han tar tillbaka erkännandet idag. Vi ställer frågan rakt ut om han har någon inblandning i det här mordet och det nekar han till. Han ville ta det här tillfället i akt att väcka uppmärksamhet kring en specifik sakfråga som han driver väldigt hårt och har gjort i många år. Han uppger att han befann sig tillsammans med en annan person den här kvällen. Vi har kunnat kontakta även den personen och tyvärr så minns inte den här personen om det förelåg sig så den här aktuella kvällen. Mm. Det, om man har hållit på inom journalistiken några år så har man ju sprungit på den här typen av spår 10, 20, 30 gånger. Det som är intressant med det här fallet tycker jag, det är att ett spår som sen inte ändå har blivit utrett. Det behöver ju inte alls betyda att den här personen är skyldig på något sätt. Men det, det skaver lite att det inte är utrett, eller vad tycker du? Det har ju skrivits otroligt många artiklar och granskningar om mordet på Olof Palme. Mm. Det som har hänt nu är ju att för första gången så har journalister och privatpersoner kunnat begära ut information efter att förundersökningen lades ner. Så vi befinner oss egentligen i ett nytt läge. Och självklart så var det ju intressant att vi fick ta del av den här informationen som man uppenbart inte hade gått i mål med. Så det är klart att det väcker frågan. Hur många andra sådana här spår finns det som man inte har gått till botten med? Mm. Och så. Och i det här fallet så gäller det också en man som är dömd för hot mot tjänsteman. I samband med den utredningen så beslagtog polisen den här Magnum-revolvern. Och man hade den i sin ägo i 6 års tid tills man sålde vapnet vidare. Och det finns inga som helst tecken på att man har provskjutit den här Magnum-revolvern. Varför gjorde de inte det? Ja, det har de lite svårt att svara på faktiskt. Mm. Det var inget vapen som var kopplat till ett specifikt brott utan det var ett så kallat inlösningsärende. Så den revolvern verkar ha legat på lagerhyllan tills den blev full och man sålde den till en vapenhandlare i Småland. Och nu finns den inte registrerad någonstans? Nej, vi har ju försökt att följa det här vapnets spår så långt vi har kunnat. Vad sa den här snubben om? För att de här tomhylsorna som han skickade med i brevet där han tog på sig mordet, de tomhylsorna var lite manipulerade. Det stämmer. Man undersökte de här tomhylsorna väldigt, väldigt noggrant. Det var en kriminaltekniker som verkligen ville ta reda på mer om de här hylsorna. Man såg att de var rispade på ett speciellt sätt som gjorde att de var väldigt svåra att identifiera och eventuellt knyta samman till kulor eller till vapen. Och det fanns heller inga fingeravtryck. Och vi ställde frågan, vad gjorde du med de här tomhylsorna som du skickade med i brevet? Och han menar att han putsade bort eventuella fingeravtryck och så på dem före han la ner dem i brevet. Och varför vill han göra det? Ja, han ville ju inte vara del av någon sån här utredning. Så. Men han har aldrig fått frågor om det här brevet. Mm. Han har aldrig blivit förhörd. Och när vi lägger fram det brevet från honom så är det första gången som man får se det igen på 35 års tid. Vad var hans reaktion då?
Han var ju tveksam såklart i början. Han var tyst en stund. Först så säger han att det här känner jag inte igen. Och sen så när vi frågar, ja, men kan det vara någon annan än du som har skrivit det här brevet? Så säger han, jo men det var ju jag. Mm. Men som sagt, är väldigt noga med att påpeka att han tog det här, den här historiska tillfället i akt att bringa uppmärksamhet åt sin hjärtefråga som man menar att Palme hade ett visst ansvar för och har inget med mordet att göra. Ja, han har hållit på, och det är trafiksäkerhet det handlar om, och det har han hållit på med år efter år efter år efter år, va? Är det inte så? Precis. Mm. Trafiksäkerhetsfrågan går som en röd tråd genom hans liv, kan man säga. Ni har ju också pratat med poliser som varit inkopplade i Palmegruppen och som tycker att det här är ändå så pass intressant att man borde öppna utredningen igen. Vad säger Christer Petersson, som var den chefsåklagare som faktiskt lade ner det? När vi har pratat med Christer Petersson så ger han inga som helst signaler på att han tänker öppna den här utredningen igen. Han har tidigare uttryckt sig att om det finns stark och kontrollerbar information så är jag öppen att göra det. Efter Svenska Dagbladets granskning så ger han inga signaler om att det kan ske. Vi får se hur det går med det. Tack för att du kom hit den här morgonen. Tack så mycket.